In i slutsvängen, tre Buick Brodde, halvvarvet från mål med Condor Motion på utsidan, två May Lily finns där sedan. Nu kommer nummer 9 Go Deluxe via spåren ut för anfall, också nummer 4 Dream Vision. När nummer 8 Condor Motion uppvaktar nummer 3 Buick Brodde rejält. Svänger in mot upploppet alldeles strax, är det nummer 8 Condor Motion som har ett litet övertag i andra spåren. Det är full fart ut i spåren på nummer 4 Dream Vision och Dennis Ingvarsson. Svänger in mot upploppet så är det nummer 8 Condor Motion, men här kommer nummer 4 Dream Vision ut i banan och går lite snabbare. Condor Motion leder när nummer 4 Dream Vision gör ett försök, men Hans Krebas har väl det under kontroll här den sista biten, även om de närmar sig ut i banan. Så är det grepp för nummer 8 Condor Motion. Resultatlopp 5, V4-ans, tredje avdelning, V5, ett Kinas lopp. Här segrar program nummer 8, Condor Motion, och Hans Krebas på tiden är 15,8. På andra plats, nummer 4, Dream Vision, Dennis Ingvarsson, och 3, nummer 9, Go Deluxe, Kent Knutsson. Ordningsföljden mål blir då 8-4-9. Condor Motion är uppförd av Ron Piet från Nederländerna. Det är Hubert Krebas som, från Nederländerna som äger. Hans Krebas tränar och kör Condor Motion till seger här i kvällens femte lopp. Hans, han är redan på plats nere i vinnarcirkeln. Och innan vi lämnar ner till Johan Svensson för segerintervju ska vi säga att prisutdelare här i Kinas lopp är Carina Hjalmarsson. Grattis! Tack så mycket! Har det blivit en dryg inledning? Ja, det var det som sagt. Jag hade hoppats att de skulle starta lite, eller att de skulle vara lite raskare, men då, ja, de var snabbare invändigt. Och sen jag tänkte backa jag ner eller kör fram. Jag tänkte i sånt gäng, med all respekt, men han är bra nog för att vinna från döden. Så jag tänkte jag hade koll på de flesta, trodde jag. Så. Ja, det kändes bra i dödens med? Ja, det kändes bra. Så jag gick på bort långsidan. Det mest på Tommy's häst tyckte jag var farlig för ryggledare. Jag tänkte den får inte komma ut så, men nej, jag hade mest gå och sen jag släppte Jägarfim fast han rumplade till 100. Ja, det såg ut som han tappade aktionen 100 kvar. Ja, han räddade mig där, eller jag honom, jag vet inte, men det var, kunde lika väl ha blivit galopp och då hade jag inte varit så glad som jag är nu. Men jag vet inte, det kanske han klirade till hans ensamhet, men han gick med fulla tummar över mig, men det hade inte varit roligt att köra galopp sista biten. Har du något lopp redan klart för Condor Motion eller vad tänker du framöver? Nej, jag bara njuter av den här segern. Sen får vi se hur han tar loppet imorgon och framöver och sen får vi hitta nya lopp. Grattis! Tack så mycket! Vi ska ta emot vinnaren i lopp nummer 5. Upploppet ner kommer Hans Krebas bakom 8, Condor Motion. Tredje avdelning, 10 startande ekipage kommer här ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i V5s första avdelning, lopp nummer 5, där öppnar 3 Buick Brodde bra utifrån, kommer 6 finish av 5 Oli Follow, sedan 4 Dream Vision. In i den första svängen så leder Buick Brodde, favoriten i loppet, väldigt försiktig inledning. Nummer 8 Condor Motion hamnar allra sist ner i kön, 6 finish av, tas upp i andra spår. 4 Dream Vision först, eller som tvåa i andra spår, där bakom nummer 10 Amina Hornline. Så är det full fart på nummer 8 Condor Motion via spåren. Som har fått en dryg inledning här när vi börjar 500 meter. Det har gått undan 1-11. På ledande 3 Buick Brodde följt av 5 Oli Follow. Ut i andra spår då som första häst, nummer 2 May Lily, blir strax avlöst av nummer 8 Condor Motion. Tredje ute för nummer 4 Dream Vision, fjärde utvändigt 10 Amina Hornline. Tredje par invändigt för 6 Finish Star följt av 1 Pans Double Trouble. Sedan avslutar på innerspår 11 Hot Cockahoop, avslutar sedan i andra spår, det gör nummer 9 Go Deluxe.
Dags för passering 1000 meter. Kommer upp här med Buick Brodde i täten. Börjar varvet på 1.14. Bra fart här i lopp nummer 5. Håkan Danielsson bakom 3 Buick Brodde ut på slutrundan med 8 Condor Motion. 2 May Lill i andra spår som 2 nummer 5. Oli Follo rygg på ledaren. Tredje utvändigt för nummer 4 Dream Vision. Bildar på med 6 Finish Star. Fjärde par bildar ett Pans Double Trouble i par med utvändiga 10 Amina Hornline. Så avslutar New Go Deluxe där invändigt 11 Hot Cock ihop när vi är ute på den bortre långsidan. Så är det allt jämnt 3 Buick Brodde längden för 8 Condor Motion. 2 May Lilly andras på som 2 rygg på ledaren 5 Oli Follo. 4 Dream Vision i tredje utvändigt. Sedan följer ett Pans Double Trouble. Problem i fjärde utvändigt för nummer 10 Amina Hornline. In i slutsvängen, 3 Buick Brodde, halvvarvet från mål med Condor Motion på utsidan, 2 May Lilly finns där sedan, nu kommer nummer 9 Go Deluxe via spåren ut för anfall också nummer 4 Dream Vision. När nummer 8 Condor Motion uppvaktar nummer 3 Buick Brodde rejält. Svänger in mot upploppet alldeles strax är det nummer 8 Condor Motion som har ett litet övertag i andra spåren. Det är full fart ut i spåren på nummer 4 Dream Vision och Dennis Ingvarsson. Svänger in mot upploppet så är det nummer 8 Condor Motion. Men här kommer nummer 4 Dream Vision ut i banan och går lite snabbare. Condor Motion ledarna nummer 4 Dream Vision gör ett försök. Men Hans Krebas har väl det under kontroll här den sista biten även om de närmar sig ut i banan. Så är det grepp för nummer 8 Condor Motion.